Jag heter Anna Wergens. Jag har jobbat länge på Brottsoffermyndigheten och jag har också forskat om just brottsoffers rättigheter och arbetat med de frågorna i flera internationella projekt, både som vi på Brottsoffermyndigheten har drivit och där vi har deltagit i andras projekt som partners. Och jag har ju blivit då ombedd att säga någonting om den lite teoretiska nivån och rikta in mig på brottsofferdirektivet. Så jag ska försöka ge en bakgrund och lite yttre ramar till diskussionen. Först vill jag bara säga då min utgångspunkt på Brottsoffermyndigheten, att det här är ju en myndighet som arbetar för att främja brottsoffers rättigheter, behov och intressen, och jag finns på Kunskapscentrum där vårt mål är att verka för att brottsoffer och även andra aktörer som möter brottsoffer då ska få kunskap och information så att de kan ge det bemötande och den information och upprättelse som brottsoffer behöver. Och det gör vi med hjälp av informationsinsatser med olika typer av utbildningar, men framförallt så arbetar vi med uppdrag från regeringen som ju oftast syftar att på lång sikt ge också ett bättre stöd till brottsoffer. Vi delar ju också ut pengar 2 gånger om året från Brottsofferfonden till brottsofferinriktad verksamhet. Så det här är förutsättningarna som vi har, och att vi på Brottsoffermyndigheten alltså inte ger något direkt stöd till brottsoffer. Vi möter inte brottsoffer och vårt perspektiv är det lite mer övergripande. Då ska jag börja med brottsofferdirektivet, och då kan du genast, Jakob, gå vidare till nästa bild. Brottsofferdirektivet har nu funnits i 8 år och det anger minimirättigheter för brottsoffer, och det skulle ha varit genomfört i alla medlemsstaterna 2015. Och syftet med de här rättigheterna som finns i direktivet är ju att skydda både från upprepad viktimisering, alltså från ytterligare brottslighet, men även sekundär viktimisering, alltså påfrestningar som kan uppstå när man har anmält ett brott. Eller råkat ut för ett brott för den delen. Och ett annat viktigt syfte som också finns i många av de här internationella brottsofferinstrumenten, det är ju att ge brottsoffer tillgång till rättvisa, att ge dem verktyg helt enkelt för att få tillgång till sina rättigheter. Det är några artiklar då som är särskilt viktiga utifrån kvällens ämne, och det är artikel 8 och 9 som säger att medlemsstaterna ska kunna tillhandahålla stöd, och vad som är innehållet eller vad som bör vara innehållet i det här stödet. Och det står också att brottsoffer har rätt till stöd utifrån sina behov. Det ska finnas specialiserade stödverksamheter i medlemsstaterna, antingen utöver eller som en integrerad del av allmänna stödverksamheter. Och en annan artikel som är viktig i det här sammanhanget är artikel 22 som handlar om en individuell skyddsbedömning. Och de artiklar som kommer efter handlar om vilka åtgärder som ska finnas om man anser att ett brottsoffer behöver stöd i rättsprocessen. Men det finns även andra artiklar i direktivet som tar upp det här med ett individanpassat stöd, till exempel en som handlar om rätten att förstå och bli förstådd, där det också står att man måste ta hänsyn till brottsoffrets personliga egenskaper. Rättigheter för brottsoffer är ju inget nytt. Det har man pratat om sedan början av 1980-talet. Och vi har ju också en FN-deklaration om rättigheter för brottsoffer. Men det som är nytt med direktivet är ju att man har tydliggjort det här rättighetsperspektivet. Och det kommer till uttryck på flera sätt, men bland annat så står det i inledningen att ett brott är en oförrätt mot samhället, men också en kränkning av brottsoffers individuella rättigheter. Jag tror det finns en bild på det
på den också. Precis. Men vad innebär då det här med ett rättighetsperspektiv lite mer praktiskt? Ja, först och främst så är det ju att det är de mänskliga rättigheterna som är utgångspunkten för det arbete man ska göra eller det stöd man ska ge. Och att centrala principer i MR-rätten ska vara vägledande, till exempel icke-diskriminering. Men det handlar om rättighetsbegreppet som bygger på förhållandet mellan den som har rättigheter och den som har skyldigheter, individ och stat. Och att när en rättighet kränks så ska det finnas en upprättelse. Och om skyldigheter inte genomförs så ska det finnas sanktioner. Och det här perspektivet kan då i bästa fall, om det genomförs, ge individer möjlighet att faktiskt också utöva sina rättigheter. Och en fördel med det här perspektivet är ju att det går tillbaka på åtaganden som staterna har. Och att det finns också en upparbetad struktur hur man ska arbeta med rättigheter. När det gäller brottsoffer så har man under senare år sett en tydlig tendens att i allt större utsträckning betona att den som är brottsutsatt har blivit utsatt för en kränkning av sina mänskliga rättigheter. Alltså även om man har blivit utsatt för ett brott av en annan individ, inte bara av staten. Och att brottsoffer har rätt till respekt och upprättelse utifrån sina mänskliga rättigheter. Det andra då som är nytt och som ni såg på bilden, det är att direktivet ska präglas av ett individanpassat förhållningssätt. Både till stöd och till skydd. Och det här är någonting som kommissionen faktiskt ser som det allra viktigaste med direktivet. En av de stora framstegen, och det är också det som var den största nyheten med direktivet. Du kan gå tillbaka till bilden innan där med artiklarna. Kommissionen har sagt att man ska hantera offers behov på ett individuellt sätt baserat på en individuell bedömning och ett riktat tillvägagångssätt till information, stöd och skydd. Och varför är då det här så viktigt? Jag tror att när det gäller från EUs sida så handlar det om att man har velat höja ambitionsnivån och höja ribban, kvaliteten på stödet. Gå ett steg längre helt enkelt. Det är också viktigt för lagföringen därför att det kan helt enkelt bidra om man ger stöd till ett brottsoffer att den personen vågar berätta. Och det är svårare att få någon att medverka i en brottsutredning om den saknar helt stöd eller förtroende. Men det är också viktigt, inte bara för lagföringen utan för brottsoffrets egen skull. Det är ett sätt att visa att man tar den utsatta på allvar. Och det är ju då också faktiskt en rättighet enligt direktivet. De senaste åren så har EU-kommissionen gjort en stor satsning på brottsofferområdet. Man har tillsatt en särskild rådgivare som fick göra en genomlysning och komma med rekommendationer, och det här var ute på en remissförfarande som var öppet för alla, både för stater och privatpersoner. Och den här strategin, nu kan du byta bild. Den här strategin, den ska då gälla för de kommande åren fram till 2025 och ska säkerställa att brottsoffer i större utsträckning ska kunna utöva sina rättigheter. Och den bygger på 5 prioriterade områden och ett av dem handlar just om att förbättra stödet för de mest utsatta. När det gäller stöd så betonar kommissionen också att man ska försöka att inkludera det civila samhället än mer. Och utifrån det som har hänt under året och pandemin, och säger man också att det är viktigt att stärka stödet även i krissituationer. Man vill även se brottsofferstöd som en samhällsviktig tjänst. Och även strategin betonar då det här individanpassade förhållningssättet. Sen har det konstaterats att brottsoffer i många länder inte känner till sina rättigheter och inte heller alltid de som arbetar med brottsoffer. Och därför vill man att man i medlemsländerna ska ha
insatser för att öka kunskapen om rättigheter och kampanjer. Man har också särskilt uppmärksammat offer för könsrelaterat våld och deras behov. Vad kan man då utläsa direkt från direktivet om det individanpassade förhållningssättet? Ja, som ett minimum är det ju det här om att man ska faktiskt bedöma skyddsbehov. Och det som man slår fast är att det här ska göras för alla brottsoffer. Det ska göras så snart som möjligt. Och man ska ta hänsyn både till vilket brott som har begåtts, vilka personliga särdrag som brottsoffret har och vilka omständigheter som fanns kring brottet i övrigt. Och dessutom så räknar då direktivet upp ett antal grupper av brottsoffer som kan anses som särskilt utsatta som man ska ta hänsyn till i de här bedömningarna. Samtidigt så gör man klart också att det får inte uppstå någon sorts hierarki av brottsoffer. Det är inte tanken med den här bestämmelsen. Hur är det då med genomförandet av direktivet? Ja, under de senaste åren så har det gjorts flera studier både av kommissionen och av andra aktörer. Och de har framförallt varit inriktade på det praktiska genomförandet eftersom man har sagt att det räcker inte att ha lagstiftning på plats utan det handlar också om hur man ska tillämpa lagstiftningen och vad man har för andra åtgärder. Och hur rättsväsendets aktörer ser på brottsoffer och deras roll. Och det är ju en ganska dyster bild som framkommer då. Det finns inte en artikel i direktivet som är helt och fullt genomförd och inget land har genomfört alla artiklar över hela sitt territorium. Och det pågår också processer mot för överträdelser av direktivet i över 20 länder. När det gäller stöd till brottsoffer så är det i många länder en väldigt fragmenterad bild. En del länder har inte något generellt stöd. Man ger då bara stöd, eller har bara stödtjänster för särskilt utsatta grupper. Och ibland kan det vara tvärtom. Och det framstår som en utmaning att både ha det här grundläggande stödet för alla brottsoffer och samtidigt se till att möta de behoven för särskilt utsatta grupper. Och inte heller när det gäller de individuella skyddsbedömningarna så är det ett helt tillfredsställande läge. Och ett problem där är att det saknas riktlinjer och rutiner för hur man ska göra bedömningar i många länder. Men kommissionen har ändå sagt att ett mål för framtiden är att man ska arbeta och ha ungefär samma metod för de här bedömningarna så att man ska kunna göra jämförelser. Och överhuvudtaget så vill man ju få fram goda exempel, good practice från olika medlemsländer för att kunna förbättra stödet. Det är en viktig del i den här strategin. I Sverige så gjordes ju en genomgång 2014 för att se om vi kunde leva upp till direktivets krav. Och det här redovisades i en departementspromemoria som då framförallt var inriktad på lagstiftningen. Inte så mycket på det praktiska genomförandet. Och när det gällde de här artiklarna som handlar om stöd så ansåg Sverige kunna uppfylla direktivets krav. Men sen framfördes det ju i remissförfarandet kommentarer om att det fanns brister när det gällde kommunernas ansvar och att det faktiskt också saknades beredskap att möta de behov som särskilt utsatta grupper har. När det gällde den individuella skyddsbedömningen så konstaterade utredaren att det fanns mekanismer på plats i polisen, men att de kunde behöva kompletteras och därför så överlät man till Rikspolisstyrelsen att se över det här och sen fick vi ju då en ny bestämmelse i förundersökningskungörelsen som handlar om att det ska göras såna här bedömningar. Och i det metodstöd som polisen har haft, jag är osäker på om det är det som är gällande idag, men där likställs skyddsbedömningen i direktivet med den initiala bedömning som
varje polisanställd som tar upp en anmälan ska kunna göra för att då bedöma om det finns en omedelbar risk för hot om våld eller ytterligare våld. Och på det här kan då följa ytterligare två nivåer av bedömningar. Men man talade faktiskt också om att i det här sammanhanget som gällde bedömningarna att det även på den första nivån handlade om att försöka motivera brottsoffer att söka hjälp. Så det talade för att man även faktiskt såg att det fanns en skäl att bedöma även stödbehov och inte bara skyddsbehov. Det man kan konstatera som Jakob också sa är ju att vi talar ganska lite om individanpassat stöd. Det är en fråga som har fått ganska lite uppmärksamhet. I ett projekt som Brottsoffermyndigheten deltog i och också framförallt Brottsofferjouren så bara förra året så förordades också att vi borde se på det här med det individuella förhållningssättet från ett bredare perspektiv och att det borde inkludera även behovet av stöd. Däremot så har ju bemötande varit som ett nyckelord i debatten om brottsoffer under många år. Och det här med ett gott bemötande kan ju innebära många saker. Men i flera sammanhang så hävdas det ju just att vad som är ett gott bemötande, det är individuellt. Så jag skulle vilja säga då avslutningsvis att det här med brottsofferstöd kan ju innebära så oerhört mycket. Informationen är förstås en väldigt viktig del av det. Och där kan vi börja tänka utifrån en mer individinriktad information. Vi har stöd inom ramen för rättsprocessen, målsägande, biträdet och stödperson. Men sen har vi de här hot- och riskbedömningarna som kan göras både av polisen och av socialtjänsten. Och naturligtvis då också av brottsofferorganisationer. Tyvärr så har det rått lite oklarhet kring omfattningen av det här individanpassade förhållningssättet i direktivet. Och om det faktiskt omfattar mer än bara skydd. Skydd under det straffrättsliga förfarandet eller även utanför. Men det är klart att det fanns önskemål när man förhandlade direktivet om att man ville ha en bredare syn på det här. Och det finns ju också skrivningar då från kommissionen. Och utredningen som såg över direktivet här i Sverige, de bestämde sig för att göra en snäv tolkning och att ansåg att det inte fanns någon skyldighet att vi skulle behöva ha särskilda skyddsåtgärder utanför straffprocessen. Så slutligen så vill jag säga att jag tycker att en utgångspunkt för diskussionen är vad vet vi egentligen om det stöd som ges till brottsoffer idag? Varför det ser ut som det gör, hur mycket stöd som erbjuds eller i vilken omfattning stöd erbjuds. Och vi vet också för lite om vad brottsoffer egentligen vill ha. Och att det här naturligtvis är väldigt viktigt för att kunna ge stöd till de som mest behöver det. Det finns en hel del forskning men det är väldigt mycket inriktat på särskilda grupper av brottsoffer eller synen och förståelsen på vissa hjälpare till exempel inom brottsofferorganisationer eller inom socialtjänsten och deras förståelse av brottsoffer. Det finns utvärderingar av barnahus men vi saknar en helhetsbild av stödet och det tycker jag är ett problem. Men jag tycker därför också det är viktigt att vi börjar att diskutera det här med ett individanpassat stöd och ser fram emot det. Tack! Tack så mycket Anna. Intressant såklart och jag börjar med en väldigt enkel fråga. Varför tror du att man inte har pratat om brottsdrabbade som en del i liksom, mänskliga rättighetsdoktrinen så som vi ser många andra utsatta grupper när vi pratar när vi pratar flyktingar till exempel, vi pratar offer för krigsbrott och så vidare så kommer det ju alltid in så att säga, på ett naturligt sätt inom ett MR-språk. Men när vi pratar
brottsdrabbade som drabbas av våldsbrott. Hemma i Sverige så gör vi inte riktigt det. Varför tror du att det inte har blivit så? Ja, vi har väl haft en ganska så inriktning på vårt eget land och inte varit så uppmärksamma på vad som har hänt i den internationella rätten. Samtidigt så vill jag säga att det har vi gjort på vissa sätt. Vi har till exempel översatt FNs brottsofferdeklaration och vi på Brottsoffermyndigheten har tagit upp den i många olika sammanhang. Så att det finns absolut uttryck för att vi tar hänsyn till det här. Det kan ju också ha att göra med att det här med att brottsoffer utsätts för kränkningar av sina mänskliga rättigheter, det gäller ju framförallt vissa särskilt utsatta grupper, alltså grova brott, sexualbrott och våldsbrott. Så vi har den utvecklingen kan vara en förklaring. Mm. Sist här i september när vi pratade, som jag sa, brott mot personer med funktionshinder, så var vi inne på att man behöver börja kalla den typen av brott för hatbrott för att det ska bli en skillnad. Hatbrott är ju ofta väldigt tydligt kopplat till ett MR-språk, till exempel ett MR-perspektiv. Tror du att vi behöver benämna vissa brottstyper, vissa kanske då framförallt våldsbrott med så att säga andra ord, behöver vi kalla det för hatbrott och så vidare? Tror du att det finns en funktion i det? Ja, att vi ska ta det på större allvar liksom? Ja, alltså att överhuvudtaget prata om brottsoffer i termer av mänskliga rättigheter och ett rättighetsperspektiv tror ju jag på. Jag tror att det är ett bra arbetssätt för att visa på allvaret. Och som jag sa också, för att det finns faktiskt en hel del att gå på, även om många bestämmelser är lite allmänt formulerade i MR-konventioner. Så är ju tanken att man ska fundera på vad betyder de här på en nationell, i ett nationellt sammanhang. Det är så man måste arbeta med dem. Man måste liksom sätta sig ner och precisera vad de kan innebära eller översätta dem till en svensk kontext. Mm. Men jag tror också att det är viktigt just för att det här med upprättelsen har en viktig del i rättighetsperspektivet, att betona det. Och upprättelse kan ju vara många olika saker, men stöd är en form av upprättelse. Sen naturligtvis ersättning och är en annan del. Mm. En sista fråga innan vi ska gå vidare, men tänker du där vi pratar om, ja men vi pratar upprättelse och liksom och då kopplat kanske uppklaring av brott och så vidare, förutsätter ju att brotten polisanmäls och så vidare. Hur ser du på, om vi ska prata liksom i de här termerna, om vi pratar mörkertalen som vi faktiskt inte vet om och som vi Brå till exempel aldrig har räknat på, hur ser vi på alla de som har, så man tappar tilliten redan till samhället och vi väljer att inte anmäla brott eller av andra anledningar inte anmäler det man utsätts för. Hur kan vi hitta dem med ett rättighetsperspektiv så att säga? Ja, men alltså det är ju en väldigt viktig princip i direktivet och även i andra brottsofferinstrument att den här rätten till stöd finns även för de som inte har anmält ett brott. Mm. Den är genomgående. Så det bör man inte glömma. Och sen är ju alltså, att ge stöd på olika sätt för att brottsoffer ska anmäla och vittnen ska våga komma fram är ju otroligt viktigt för ur ett rättighetsperspektiv. Mm. Mm. Om man nu ser lagföringen som en form av upprättelse. Ja. Tack så länge Anna. Du återkommer ju här lite senare. Tusen tack. Och nu har vi Sven-Erik på plats också. Välkommen. Ja, tack så mycket för det. Det löste sig till slut, ja. Ja, det kan man möjligen säga. Ja, vad bra. Ja, jag hoppas att du hann med och höra lite av det Anna sa i sin dragning här. För nu tänkte jag lämna över ord och bild till dig och för att höra lite mer.
Men du som är förbundsordförande i Brottsofferjouren Sverige och har kanske en bild om Anna har dragit i lite större drag. Se lite, hur ser till exempel implementeringen av brottsofferdirektivet? Hur ser implementeringen ut i Sverige till exempel? Och den här Vokiare-rapporten som vi tittar på när man också kikade på utvärderade tillämpningen i Sverige, som brottsofferjouren som Anna nämnde här var en drivande del i och just skrev den här rapporten. Mm. Hur ser du på de här frågorna? Jag ska ge en lite mörk bild tror jag ändå här, för att det låter ju väldigt ljust, i varje fall den del som jag nu hörde Anna berätta om. Men vi har en mörk situation skulle jag vilja säga ändå. Vi inom Brottsofferjouren Sverige vill vi ju att Sverige ska bli bäst, i varje fall i Europa, när det gäller målsägande frågor. Och det innebär att vi tycker att man inte ska ha en minimalistisk syn på EU-brottsdirektivet, utan man ska tvärtom sträva efter att ge bästa möjliga stöd åt varje enskilt brottsoffer. Sen är det naturligtvis så att det krävs en samlad lagstiftning, en brottsofferlag, eller vad man nu vill kalla den, för att det ska bli en lätt överskådlig lagstiftning. Det är också en sak. Det låter positivt än så länge. Men det stora negativa är att den alldeles överskuggande problematiken idag är tystnadskulturen, vittnesproblematiken. Kom ihåg att ett brottsoffer, en målsägande, är en bevisperson. Kom ihåg att åklagarsidan har den fulla bevisbördan. Varje form av dålig utredning eller sämre utredning kommer ofta att gynna den som är misstänkt eller den som är tilltalad. Och det är ett jätteproblem, därför att likheten inför lagen ska ju också innebära att den som gör anmälan om brott, jag ska också säga det att anmälan behövs inte alls. Vi borde ha mer alerta åklagare, poliser som oftare ex officio startade en förundersökning. Det vill jag betona, och det har gällt under många, många år. Dagligen läser jag någonting i tidningen som borde ge anledning till att polis och åklagare intresserade sig för uppgiften och inte väntade på en anmälan om brott. Men de allra flesta sker ju genom en anmälan från den som är drabbad av ett brott. Det är, så är det. Men den här problematiken med icke exakt hög kvalitet på alla utredningar, brottsutredningar i landet, den är besvärande ur svensk synpunkt. Därför att det är väldigt konstigt om man som drabbad av ett brott ska ha olika förutsättningar att nå framgång beroende på vilken åklagare eller vilken polisman som får hand om den utredningen, den anmälan som är gjord. Och det är en annan sak som också jag kan ta med i förbifarten är att även lagstiftaren visar ju egentligen upp att man tycker att den som är misstänkt eller tilltalad är mer betydelsefull än den som är målsägande. Med tanke på att till exempel man måste vara advokat för att bli offentlig försvarare, men det räcker att man är biträdande jurist för att få vara målsägande biträde. Vi vill aldrig någonsin nagga i kanten de rättigheter som man kommer misstänkt eller tilltalad till del. Det är inte det jag menar, men man kan framhålla att vi strävar efter att öka förutsättningarna för att förbättra för målsägande sidan. Sen är en käpphäst också som vi har, det är ju att i alla sammanhang när det gäller stöd, information, säkerhetstänkande, skydd, så är det viktigt att skilja mellan den medmänskliga, det professionella medmänskliga stödet och det samhälleliga ansvaret för åtgärden. Vi inom Brottsofferjouren Sverige ska aldrig utge oss för att vara specialister på ett område, utan vi ska däremot hänvisa och prata med de som är drabbade av brott om vad som kan vara aktuellt för dem att se om sitt hus kring. Och där är ju skyddsfrågan enormt betydelsefull, såklart.
Men den är olöslig just nu, vågar jag påstå. Därför att när det gäller den grova kriminaliteten, den riktigt grova kriminaliteten, gängkriminalitet, de så kallade dödsskjutningarna, vilket jag brukar kalla för mord eller försök till mord. Men vi har fått ett nytt begrepp och det är dödsskjutningar. Hur ska man objektivt, en åklagare präglas ju av objektivitet, hur ska man objektivt kunna förklara skyddet för den som står i tvivel om man verkligen ska vittna eller som målsägande berätta någonting när det gäller en sån grov kriminalitet? Frågetecken. Det vill säga, om vi vänder oss till oss själva, är vi beredda att i varje tänkbar situation ställa upp som vittnen för att klara upp den allra grövsta kriminaliteten? Dessvärre är det också så att influensen i fråga om vittnesobenägenhet, tystnadskultur, kommer också lätt att drabba den andra kriminella verksamheten som inte på minsta sätt föranleder någon rädsla, äkta rädsla. Men det kan vara en känsla av det. Och här ser jag ett jätteproblem. Därför att vi har inte likhet inför lagen idag eftersom allt för många mördare går loss. Beroende på att ingen ställer upp och berättar om vad man sett och hört. Och vi har egentligen ingen likhet inför lagen heller på målsägande sidan. Om man inte kan få rätt när man har rätt som målsägande. Därför att vittnen uteblir av rädsla, befogad rädsla ibland. Som vi vet. Det tycker jag är det absolut viktigaste. Och då får jag ständigt frågan. Hur är vittnesskyddet? Och så kom ihåg att målsägande och vittnen är bevispersoner båda. Hur är vittnesskyddet? Är det fullgott? Det kan det aldrig bli. Om man ska svara ärligt. De flesta som ställer frågan och som är i den här situationen brukar säga som kommentar när man säger någonting. Du kan sluta prata nu för din sjuka mor. Jag vet att staten Sverige inte ens klarade av att skydda sin statsminister eller utrikesminister. Hur tror du då att jag ska tro på dig att man ska skydda mig som vittne? Den frågan är relevant och kräver ett objektivt korrekt svar. Jag vet att jag låter väldigt negativ nu, men det är jag. Jag är väldigt negativ. Jag menar att den situation vi har fått inom rättsväsendet just nu är det absolut värsta som har inträffat någonsin inom demokratin, inom rättsväsendets område. Nämligen att likheten inför lagen, principen, har åsidosatts. Och vi kan komma med förslag till att man ska också få chans till anonymitet för vittnen, vilket undantagsvis kan vara en lösning. Men det är ytterst marginellt och kan absolut inte blir något sesam öppnade lösningssak. När det gäller vår roll inom brottsofferforum så ska vi på allra bästa sätt individanpassa det medmänskliga stöd som vi kan ge. Och där ligger att prata om sådana saker som behov av skydd. Att vi hänvisar till polisen. Vi kan till och med följa med till polisen och förklara om det skulle vara till gang för den som är brottsoffer. Men vi ska definitivt inte ge oss in på banan för att vara någon som har psykologens, terapeutens, läkarens, sjuksysterns roll. Eller juristens roll för den delen. Det ska vi inte. Det får vi göra i andra sammanhang då. Men det medmänskliga stödet kan ofta kombineras med det professionella. Och det är en god samverkande faktor tycker jag. Därför att man kan ofta vara behov av många samtal och där kan komplementet, det medmänskliga samtalet, stödsamtalet, vara väldigt gagnerikt för det enskilda brottsoffret, skulle jag vilja säga. Jag har pratat väldigt länge, tror jag, men jag kom ju in sent, så jag kan få ursäkta mig med det. När det gäller brottsofferdirektivet så kan man ju också säga det. Att när det kom 2012 så var det väldigt få politiker som ens visste någonting om brottsofferdirektivet. Det märkte vi när Frida, dåvarande Weldon, föreläste
för rätt många politiker i Sverige. Hon heter numera Pettersson, så att ni vet det. Men det är samma Frida bakom. Och det var också en attityd att man ville säga, men det är inga problem ur vår synpunkt från olika länder, att vi har de absolut bästa förutsättningar för att vara i harmoni med EU-direktivet, när man väl fick reda på vad det stod i det. Så att det finns en föreställning om att man har lagregler och förordningsregler som kanske kan vara fullt upp, fylla kraven på vad som finns i EU-direktivet. Sen kommer ju tillämpningen, och det är det jätteviktiga. Tillämpningen, det praktiska arbetet, är kolossalt viktigt ur ett brottsofferperspektiv. En sån sak som att det kan skilja enormt mellan vad man får ut av en anmälan om brott i utredningshänseende och i eventuell lagföringshänseende. Det kan skilja mellan personer, som jag var inne på. Överprövningsinstitutet är naturligtvis oerhört betydelsefullt, men också det förhållandet att man inte som brottsoffer, anmälare, kan sitta och vänta som en kösittande svensk för att det ska komma ut ett resultat, fullgott resultat från polis eller åklagare. Utan man måste faktiskt aktivera sig och ta kontakt med polis eller åklagare och fråga hur långt man har kommit idag. Och också skriva till dem per mail eller brev så att det blir diariefört. Den vägen kommer att öka förutsättningarna, vågar jag påstå, för att man ska få ett bättre resultat än om man sitter som kösittande svensk och väntar på resultatet. Det är synd att behöva säga det, men så är det idag. Och de utredningar jag själv tittar på, som jag ska säga det också, de som klagar till mig, liksom till många andra, de är naturligtvis missnöjda med de resultat som ges. Det innebär ju inte att allt är dåligt på något sätt, utan de som har goda resultat, de hör inte av sig, utan de är nöjda. Jag har aldrig fått ett brev eller ett mejl där det står, kan du läsa den här förundersökningen? Det är sådana fantastiska förhör så att du kommer att gråta av hänförelse. Sådana existerar inte. Så att det är naturligtvis mycket, mycket snett material när man kritiserar på den grundval och de uppgifter av negativ karaktär som kommer en till del. Ja, jag tycker det är oerhört bra att EU-direktivet finns, därför att det är en nål i häcken på staterna. Jag tycker det är oerhört bra att vi har en debatt som nu gäller rättsväsendets förmåga att klara upp brottslighet. Vi har mängd politiker som skriker tuffare straff, hårdare straff, och så tänker man inte på att brotten klaras inte upp. Då har det ju ingen betydelse att det är hårdare straff. Det finns ett enda område där hårdare straff skulle vara jätteviktigt, och det är övergrepp i rättssak. Övergrepp i rättssak skulle jag kunna tänka mig, jag vet att det här inte är realistiskt, men jag skulle kunna tänka mig att det alltid medförde livstid på äkta livstidsstraff. Därför att om man spred detta ut, om det vore möjligt att genomföra, så skulle man ju få de undanröjda totalt som gav sig in på den banan. Och då hade det också varit i gang för brottsoffren, därför att då visste man att den satt för evigt. Nåväl, detta är lite grann sagoberättande naturligtvis, därför att det kommer inte att ske. Men jag tror ni förstår vad jag menar. Alltså när man säger att man vill ha hårdare straff för övergrepp i rättssak utan att mena det som jag säger, så är det ju egentligen ganska tomt, ungefär som när det gäller mycket annan brottslighet där man skriker efter hårdare straff. Det viktigaste är att man lagför. Att man kan skaffa fram bevisning som gynnar ett brottsoffer. Och kom ihåg att om man misslyckas med en utredning så missgynnar det brottsoffret, men gynnar den som är misstänkt eller tilltalad i normalfallet. Med tanke på bevisbördan som helt vilar på åklagaraxlarna. Jag sätter semikolon där så länge. Tack Sven-Erik. Ja, jag fastnar lite för det här med brottsofferlagen som är en fråga som ni har drivit på brottsofferjouren ett tag. Ser du, för vi pratar liksom mycket rättsväsen och vi pratar liksom lagstiftning, mycket liksom så att säga den formella biten, men är en brottsofferlagstiftning, kommer det ge en rejäl skillnad om vi tittar på de brottsdrabbade individerna? Kommer man få ett bättre stöd, bättre hjälp, bättre skydd genom att vi har en
en samlande lagstiftning? Är det där det ligger? Liksom? Är det för svårt att förstå regelverket som det ser ut idag? Vilka som har skyldigheter och vilka som har rättigheter? Liksom? Nej, alltså jag tror inte. Det viktigaste är först och främst att man har en lag och inte förordningar, kungörelser och annan lagstiftning av mindre, lägre dignitet. Så att redan det att det finns samlat i en brottsofferlag som är just en lag ger en ökad stadga åt brottsofferfrågorna. Mm. Sen tror jag också att just den samlade effekten av dem kommer att medföra att man ju hittar lättare vad det finns för bestämmelser. Man slipper leta frenetiskt över hela fältet. Mm. Men sen återigen, det är inte det formella. Jag är ju praktiker, så att jag menar att det viktigaste är inte vad som står i lagen, utan det viktigaste är trots allt vad som händer. Hur tillämpas lagen? Hur pass lika i landet är det som lagen tillämpas? Hur stora chanser är det för den som är drabbad av ett brott att få upprättelse, att få en gedigen utredning genomförd? Det är det som är det absolut viktigaste. Sen tycker jag också att informationen är också viktig. Alltså informationen klagas det mycket på. Man får ju inte information om det är till men för utredningen, och det får vi respektera. Men man kan ofta mycket tidigare och successivt få information som ett brottsoffer. Och om en polis eller åklagare ringer upp en målsägande aktivt och säger: det är min skyldighet att informera dig om hur långt vi har kommit i utredningen, så blir brottsoffret, målsägaren, jätteglad. Tro mig, redan detta att man visar intresse för en målsägande och dessutom har kommit en bit på väg när det gäller utredningen är enormt betydelsefullt. Mm. Mm. Det är väl en bra övergång till Susanna där, verksamhetschef alltså på Frizonen, kvinnor, tjej och brottsofferjour, en kombinerad jour, vilket är ju unikt. Ofta är det uppdelat i våra kommuner ute i Sverige. Hur, första kommentar på det du har hört från Anna och Sven-Erik hittills. Tror du på en brottsofferlagstiftning om vi börjar där då? Jag skulle först och främst tacka för att jag får vara här i den här eminenta samlingen av mycket sakkunniga personer. Sen skulle jag direkt haka på det som Sven-Erik nämnde här, att det finns egentligen ingen riktig rättvisa både vad gäller brottsofferhanteringen och både vad gäller bemötande från brottsofferjourerna ute i landet. Vi har idag, om inte jag helt fel siffror, 83 stycken brottsofferjourer. Vi har runt 160 stycken kvinnojourer i landet och runt 60 stycken tjejjourer, och vi på varsitt lilla sätt hanterar och försöker vara professionella, ge professionella medmänskligt stöd. Men för att gå kanske lite grann i händelserna, vad händer innan man har... Vi har ju hört det här, Anna har ju berättat. Man är ju brottsoffer från första början och det finns en enormt stor mörkertal. Vi vet ju att tittar vi bara våld i nära relationer, våld mot kvinnor, så är det runt 25-30 000 anmälningar varje år. Men enligt NTU, alltså National Trygghetsundersökningen, så var fjärde kvinna uppger att de har varit utsatta för våld någon gång under sina liv. Och det här är 2019s undersökning. Och jag vill inte gå in i allt brott, utan jag tänkte att jag skulle smala ner mig bara våld mot kvinnor, för jag tycker det är tillräckligt akut. Och det berör oerhört många människor, och hälften av oss är ju kvinnor. Och det borde vara en angelägen fråga för var och en överallt. Och jag tänkte hålla med dig, Sven-Erik, jag är också väldigt missnöjd. Jag är missnöjd över just att det är inte rättvisa när väldigt många anmälningar utreds inte. Brå har ju själv gjort en utredning som publicerades september förra året. Jag tror det heter våldtäkt från anmälan till dom, där det framkom att mer än hälften av fallet av våldtäktsanmälningar så gjordes inte någon förhör överhuvudtaget, fast man visste vem förövaren var. Förutom det så ser vi på våld mot kvinnor så är det var tionde anmälan leder absolut ingenstans, och då har man inte kollat alltså med den kända. Oftast är det gärningsmännen som kvinnan lever med. Så
Jag är missnöjd, men det är också speglas av att vi möter de här personerna. Precis som hos er. Ni får ju inte ett brev när någonting var så fantastiskt. Inte vi heller hör någon gång att oj vad härligt, det har ju hanterats mitt ärende alldeles underbart. Utan vi träffar våldsutsatta kvinnor och vi träffar våldsutsatta flickor när det har gått som sämst. Och vi är ungefär den sista halmstrån man kan greppa över för att kunna få en upprättelse. Så vi sitter ju här med polisutredningar som är bristfälliga och försöker hjälpa de här personerna. Men självklart är vi inte poliser. Vi är ju professionella medmänniskor, precis vad vi är. Men där känner jag att någonstans så hade det varit väldigt fint om den här lagen också kompletterats med kanske lite eftertanke. Vad kostar våld och brott i vårt samhälle? Vad kostar att ha brottsofferjourer? Vad kostar att ha kvinnojourer levande? Alltså att man kan hålla uppe de här verksamheterna. Vi har ju funnits sedan snart 30 år. 91 grundades vi av polisen som brottsofferjour och efter 2 månader blev vi också kvinnojour. Men jag kan säga att under de här snart 30 åren så har vi hankat oss fram. Och vill man kunna erbjuda professionell medmänsklig stöd där vi är insatta både lagar och regelverk, men vi framförallt har en god och etablerat samarbete med de kringliggande myndigheter, med rättsväsendet, med socialtjänsten som brottsoffret kommer till, då måste vi ha en kontinuitet. Och det går inte att ha med pensionärer som ibland har tid och ibland inte har tid att ställa upp och hjälpa andra människor. Så att jag skulle säga att jag tror lagar är oerhört viktiga. Utredningar är också väldigt viktiga. Men vi ser inte att det händer särskilt mycket. När vi träffar årligen runt, personligen så träffar vi inte så många, men vi kommer i kontakt med 500-600 personer varje år. Så på de här 30 åren så har vi väl träffat runt 10 000-tals människor. 70% är kvinnor, resten är ju killar och pojkar. Och vi hör hela tiden samma berättelse om och om igen. Och det handlar inte om att de inte blev lyssnade på tingsrätten eller de inte blev tagna på allvar av domstolsväsen, utan det handlar om lite tidigare. De har gjort en polisanmälan som inte ledde någonstans. De har vänt sig till socialen som inte riktigt kunde se vad är det för hjälp man behöver. Så att jag tror att för att prata om brottsofferstöd ifrån en individfokus så behöver vi verkligen börja titta på vem är det som hjälper de här brottsoffren. Vilka bär ansvaret över genom hela vägen? För det är ju idag läggs hela den här biten vad gäller just medmänsklig hjälp, vilket kan vara väldigt, väldigt mycket. Förutom att vi finns där och stöttar personerna med vittnesstöd, så ringer vi upp när en anmälan görs, då vi får kontaktuppgifterna från polisen och vi tar ett samtal med de utsatta personerna. Vi går igenom händelseförloppet, många gånger är oerhört viktigt. Hur väl kan man återberätta vad man har varit med om? För det är ju just där och då den viktigaste delen avgörs på en tingsrätt eller vid rättegång. Om det tas upp och blir rättegång av en anmälan så är det oerhört kritiskt att personen kan återberätta den. Att den minns vad den har varit med om. Och här skulle jag verkligen betona vikten av att vara professionellt och utbildad. För det är väldigt, väldigt viktigt att vi inte påverkar brottsoffret, utan vi hjälper dem och stärker dem i sin egen berättelse, men att vi bara finns där som en stöd. Så att ja, det är jättemånga olika bitar man hade kunnat gå in och prata om, men jag låter dig hellre fråga lite grann. Ja, men det gör jag så gärna. Du är inne på det här precis i slutet här, och även Sven-Erik var ju inne på det. Men Anna också i det Anna nämner om att man ser till exempel här, om vi pratar strategin för genomförandet av EU-direktivet, alltså brottsofferdirektivet, så kommer man fram till här nu när vi tittar ett pandemisammanhang, att man också ser att brottsofferstöd, alltså det brottsofferstödjande arbetet bör ses som samhällsviktig verksamhet, alltså att man stärker förmågan att stötta brottsdrabbade även i en
i en kris som vi faktiskt är inne i. Hur rimmar det med att brottsofferjourens arbete och frizonerna är ideella personer som sitter och jobbar med det, just när du pratar om att det är viktigt att man är professionell, viktigt att man har rejäl utbildning. Har man förmågan att på en ideell basis verkligen jobba med detta och då i så fall liksom tillhandahålla det största delen av de tjänsterna som man ska göra för att upprätthålla en samhällsviktig verksamhet verkligen? Hur ser du på det? Bör det professionaliseras? Jag kan se att det pågår en professionalisering och det har det pågått nu i säkert 10 års tid. Det här är ju, vi är med både i en regionalt och nationellt perspektiv, för vi har en tät samarbete med väldigt många aktörer. Och vi ser ju att vi utför ju stödsamtal bara av anställd personal. Vi har ju också volontärer som har gått grundutbildning, som har bra bakgrund, som har, förutom då utbildning så är det väldigt viktigt att man är lämpligt att kunna ge stöd. Och vi ser ju det att det är ju inte volontärsarbete det vi gör när det gäller hjälp och stöd till våldsutsatta och till brottsoffer, utan det är ju anställd personal. Och de här volontärerna som vi har, de är ju på vittnesstöd och de hjälper till vid tingsrätten. Men motiverande samtal, följa med till polis, alla de här bitarna utförs av personal. Och det är ju också någonstans ifrån, när vi sitter i vår nära relationgruppen till exempel i sydöstra Skåne, så får vi höra från vuxenpsykiatrin i Ystad att det känns tryggt att det är anställd personal. Det känns tryggt att det finns en kontinuitet och att det finns kunskap och kompetens. Det är ju därmed inte sagt att man inte har det om man är volontär. Och jag vill verkligen betona att det finns väldigt många jourer i landet som har fantastiska volontärer. Vi har också väldigt, väldigt duktiga volontärer. Men volontärerna, den mängden av möte vi har, skulle inte volontärerna orka med. Vi hade ju en person här idag. Vi åker ut med bussen imorgon bitti. Vi har en möte imorgon på eftermiddag med en våldsutsatt kvinna som är utsatt för sexuellt våld. Alltså mängden av ärendena gör ju att det här är inte möjligt att uppehålla med en volontärverksamhet. Samtidigt kommunernas kriscentrum är nedlagd. Så att, ändå är det ju så det ser ut i de flesta kommunerna ute i landet. Så är ju brottsofferjouren och även där, alltså på brottsofferstödssidan, inte bara vittnesstödssidan, så är det ju volontärer som faktiskt sitter med de här stödsamtalen. Ja, så ser det ut i många delar. Mm. Men i Skåne till exempel så är det enbart i sydöstra Skåne det inte finns en kriscentrum. Så att det finns ju andra enheter. Kriscentrum också erbjuder en fantastisk stöd och hjälp till våldsutsatta och brottsutsatta. Mm. Så det är lite olika kan man säga. Mm. Vi ska passa vidare bollen och jag tänker att du kommer få göra det, Susanna, när vi ska höra Carina Ödebrink här prata, som får den enkla uppgiften att representera hela politiken här nästan i det här sammanhanget. Vad skulle du vilja skicka med till politiken? Vad vill du se därifrån, Susanna, om du får skicka med något här till Carina? Vad behövs på marken där ni jobbar så att säga? Vad behöver politiken göra bättre för att det ska bli en skillnad? Ja, om det hade varit en sån där önskemål, att det också blir en verklighet av det. Mm. Så det är sagt att både kvinnojourer och brottsofferjourer behöver få det statliga stöd och hjälp som samhället jag anser är skyldiga till. Mm. Att också infria, för de här miljoner som skickas ut, oftast så är de ganska snabba pengar. Det har kommit coronapengar, men vi vet att coronapengarna har ju tidigare varit, varje år har det kommit en viss pott, runt 50 miljoner kronor som delas ut bland organisationer som jobbar med brottsofferverksamhet. För att de pengarna sökte ingen, de pengarna blev kvar i den här 100 miljoners potten som man avser för våld mot kvinnor och våld, alltså arbetet med brottsoffer. Så om jag hade fått önska så hade jag tagit mig till att säga att infria den fina utredningen och promemoria som finns just nu sedan juli månad sammanställt med gällande civilsamhällets stöd från statlig sida. Och samt också att just kanske våld mot kvinnor skulle kunna
prioriteras högre, där man hade kunnat göra någon sorts utredning kring de särskilt inrättade domstolar som finns i Spanien sedan ganska länge, 16 år tillbaka i tiden. Där jag hade gärna velat se att polis, socialtjänst, åklagare arbetar tillsammans och gör skyndsamma utredningar när våld mot kvinnor anmäls. Att inom 72 timmar eller ja, säg någon antal dagar, att det görs en utredning och det läggs inte i en byrålåda någonstans och så sen efter 6 månader plockar man fram den och så undrar man varför har man inte tagit bevismaterial, varför har man gjort slarviga utredningar. Så om jag hade fått ha en önskelista så hade jag en sån trygghet för kvinnojourer och brottsofferjourer vad gäller ekonomi, att personal kan finnas kvar och se till att många kunniga volontärer också kan finnas kvar, att vi inte går undan av det arbetstryck som vi har. Och det märkte vi nu under coronatiden att belastningen ökade på oss. Och att man prioriterar högre våld mot kvinnor och brottsoffrarna där. Carina, det var ingen dålig önskelista. Du som sitter som ledamot i justitieutskottet, vad säger du när du hör det här från Susanna? Men även Sven-Erik som ju faktiskt också målar upp en mörk bild som man säger själv. Vad har du för kommentarer? Jag kan ju börja med att känna att jag känner verkligen ansvaret vila på mina händer med det du sa, Jakob. Jag har lite reflektioner på det som är sagt och även om Sven-Erik själv sa att han gav en mörk bild så tycker jag ändå att det var en väldigt nyanserad beskrivning kring både sakernas tillstånd men också kanske vad som behöver göras framöver. Frågan om det behövs en särskild och samlad brottsofferlag. Jag uppfattade Sven-Erik och han får rätta mig om jag har fel. Att lagstiftningen kanske till stora delar är fullgod och det tror jag ändå sägs på flera håll också. Jag tog del av någon rapport som också, jag kommer inte ihåg vad den hette, den handlade ju om att man hade utvärderat EU-ländernas arbete just med direktivet och där säger man ju i den rapporten att lagstiftningen i Sverige är till stora delar bra och heltäckande, men att det handlar väldigt mycket om tillämpning, det handlar om kunskap om direktivet, kunskap om lagstiftning som finns och kanske också, tänker jag då, en förmåga hos de här aktörerna som det här landar hos att sätta sig in i brottsoffrets situation. Alltså, här är det ju ganska många olika aktörer som är involverade för hur bra man som brottsoffer tycker att man har blivit hjälpt och stöttad. Alltså det är socialtjänsten som har ett ansvar men där det kanske inte alltid fungerar som vi skulle önska att det gjorde. Vi har polisen och vi har civilsamhället och andra aktörer också. Så att, det gör ju att det kanske blir komplext för hur brottsoffren till slut känner att det har fungerat. Sen reflektion lite på det som Sanna var inne på. Att det behövs en professionalisering och det gör det kanske i vissa delar. Jag ser ju att civilsamhället är oerhört viktigt. Ibland kan jag ju tycka att många saker i vårt samhälle har blivit för professionaliserat. Alltså det ska vara utbildad personal, anställd personal. Det behövs. Jag säger inte det. Men civilsamhället och våra folkrörelser som jag benämner det är ju oerhört viktiga i det sammanhanget. Och många kvinnojourer, brottsofferjourer har ju liksom det här dubbla uppdraget att både då vara ute och prata om de frågor man är engagerad i men också att vara praktiska och konkreta hjälpare till kvinnor och brottsutsatta i en akut situation. När det gäller våld mot kvinnor så är det en fråga som vi särskilt i min i utskottet har haft fokus på här nu under senaste året. Och där tror jag det handlar
Det handlar om kunskap, det handlar om förhållningssätt, attityder. Att faktiskt benämna mäns våld mot kvinnor som de grova brott de faktiskt är. Idag så blir det liksom, det är gängkriminalitet och det är mäns våld så att säga mot varandra. Men att se och prioritera mäns våld mot kvinnor som ett lika grovt brott. Och det tycker jag ändå att regeringen har tydligt prioriterat. Vi har ändrat lagstiftning, förstärkt skyddet för kvinnor. Just nu pågår ju arbetet bland annat i Stockholm då, i det som kallas för initiativgryning, där man har tillsatt extra resurser i form av utredare, där man verkligen ska se till att de här brotten ska prioriteras precis på samma sätt som annan brottslighet. Det har också tillskjutits resurser både till när det gäller mäns våld mot kvinnor, men också då till brottsofferjourer, kvinnojourer. Jag har ingen exakt summa, men cirka 500 miljoner är det ju som ändå har tillskjutits till de här organisationerna över tid. Sen behövs det kanske mer, men jag vill ändå påstå att resurser har tillförts. Och det tycker jag är jätteviktigt. Mm. Jag ska släppa in Susanna här, kommentar. Och nu tänker jag att det, ja. Nu är golvet liksom fritt. Så vifta lite där om ni vill ha ordet. Så går vi vidare här, och då tänker jag att vi... Ja, men kommentarer på det Carina sa, och sen ska vi försöka prata om vad ser vi för lösningar nu då? Nu har vi försökt måla upp bilden här under första, lite dryga halvan. Liksom. Om vi ska fokusera på vägen framåt och vad som ligger liksom i pipelinen för framtiden lite. Tänker jag. Vi börjar med Susanna här, och sen har Anna vinkat där också. Mm. Nej, jag bara tänkte säga att regeringen har ju haft en lång 8-årig plan med 900 miljoner. Man har ju skjutit till nu 100 extra miljoner. Och nu senast till exempel i corona, det vet jag eftersom jag sitter och skriver alla de här ansökningarna. Jag är inte ensam, för hundratals andra kvinnojourschefer gör också det. Och brottsofferjourschefer gör kanske i mindre utsträckning, för att brottsofferjourer är väldigt stora i de städer där det finns ett stort rätt. Eller det finns, ja, i Stockholm såklart. Och där det finns underlag att kunna betala lön till en brottsoffersamordnare. Så att det är ju lite två olika världar. Och nu är vi unika, för vi är liksom med i båda med ben. Så att såklart att den blir kanske också ganska mycket mer på. Så att ni får ha lite förståelse om jag nu låter något negativt. Men av de här pengarna så gick nu vid coronasatsningen, det var utlyst 8 miljoner till Unison, alltså Riksförbundet för kvinnojourer, där vi ingår i. Och det blev vid ut, och då har vi inte sökt, för att det är så lite pengar för 120-tals jourer, så att vi bedömde att det inte är bra att söka där. Så vi sökte inte. Sen blev det utdelat 27 miljoner och brottsofferjouren fick 4,2 miljoner och vi fick noll. Nu är det bara en parentes, men jag vet att många av mina kollegor här i södra Skåne också fick noll. Och det är ju så att när vi hela tiden förvisas till att söka projektpengar, så behöver vi också hitta på en massa olika projekt som vi ska sen bemanna. Och som sen när den är avslutad så ska den skrivas bort. Och så har myndigheten och regeringen och politikerna en ambition eller en vision någonstans att vi ska förliva de här broprojekterna i verksamheten. Men det är ju inte möjligt när man har några få anställda. Och här vill jag bara flika in med att om man tittar generellt på antal aktiva i en brottsofferjour, så oftast är man uppe på 20, 30, 40 personer. Men tittar man hur många som arbetar i en brottsofferjour, så är det en eller en halv. En kvinnojour tror jag medialen ligger på en och en halv. Vi är väldigt, väldigt små organisationer och vi tar hand om här 100 000 invånare bara lokalt. Samtidigt, vi finns ju också nationellt. Så det ringer till oss brottsutsatta ifrån PTO. Så att, ja, pengar är ju tyvärr ett Achilles här. Sen, jag håller med dig Carina. Det får inte vara så professionellt så att man inte känner den medmänskliga
känslan, vi är medmänniskor nummer ett. Det är vår absolut viktigaste roll. Vi finns här till för att lyssna, stödja och hjälpa brottsoffren i sin process. Mm. Men det finns en enorm samhällelig vinst om vi har personal och kan hjälpa fler. För bara våld mot kvinnor kostar över 50 miljarder per år enligt europeiska beräkningar från EGI. Så att jag tycker att någon, kanske bjuder in någon Mikael Damberg eller någon fantastisk matematikgeni och kolla in lite grann hur går ekvationen ihop. För även om man tänker, och då vill jag poängtera att mänskligt lidande är viktigast. Men tittar man ur en samhällsekonomisk perspektiv så tycker jag att ta hand om brottsoffer och hjälpa dem med individuella hjälp också via brottsofferjourer och kvinnojourer är en väldigt, väldigt viktig del i vår vardag som borde kunna kosta mer pengar. Oj, vad jag är randig, förlåt. Nej, men det är ingenting. Kort replik, Carina, sen Anna. Säkerställa finansieringen för brottsofferjourerna och kvinnojourerna där ute. Har du en replik på det Susanna sa? Ja, absolut. Nu, pengar är ju jätteviktiga, för det är ju ändå grunden och medlet för att man ska kunna ha en verksamhet och liksom klara av det. Men utöver de här 100 miljoner kronorna som Anna är inne på så har det tillskjutits betydligt mer pengar under de senaste mandatperioderna, förra och denna. Sen kanske det inte räcker, men icke desto mindre så har det skett resursförstärkningar. Men sen tror jag att vi måste titta på hur kan vi se till att de, för vi lägger ju en massa andra resurser, nu pratar vi om ett mer individualiserat stöd. Men det finns ju väldigt mycket idag som vi ger pengar till som också innebär att vi möter brottsoffer, skyddar och stödjer dem. Vi har, ni var inne på det här med målsägande beträde, vi har barnahus, vi har en mängd olika saker som vi går in med pengar ifrån samhället som också rätt använt ska se till att det blir ett mer individualiserat stöd. Mm. Tack, vi tar Anna där för att komma med en kommentar. Jo, jag hade lite olika reflektioner här. Alltså jag tror att det är en utmaning det här med individualiserat stöd på många olika sätt. När det gäller skydd så vet vi ju ganska lite faktiskt om hur det går till, de här bedömningarna man gör. Det finns lite forskning om hot- och riskbedömningar som där jag i alla fall fått intrycket av att det är väldigt svårt. Det är svårt med implementeringen av de här instrumenten. Och det kommer mänskliga faktorer in, för man ska göra en samlad helhetsbedömning och den görs av olika personer och därför blir det också olika resultat. Så det är svårt och resurskrävande. Och sen när det gäller stödet, där tror jag man måste börja prata om vad menar vi, alltså hur vill vi definiera det här med individanpassat stöd egentligen. Annars blir det bara en fin fras. Men jag tror att tid är en sak som är viktig, att det kommer in tidigt. För det är viktigt för brottsoffrets förtroende. Och dels att det kommer in tidigt, men också att man kan ha möjlighet, den som stöder och är hjälpare, att ge av sin tid. Mm. Det är också viktigt. Alltså det är många delar i det här begreppet. Jag tänkte också på att fråga om våld är ju en viktig fråga under senare år. Och där, att man behöver följa upp hur det görs. Nu finns det ju en skyldighet att göra det. Men det är ju liksom en viktig förutsättning för att brottsoffer ska få stöd. Och sen nämndes målsägande biträdet, och det tror jag ju faktiskt är en väldigt gott exempel, eller en bra del i vårt svenska brottsofferstöd som också har framhållits i flera studier som en framgångsfaktor. Det som är viktigt där är ju att målsägande biträdet utses så tidigt som möjligt.
Ja, och sen så frågade du också om det här med MR-perspektivet i början där, Jakob, eller efter jag hade pratat. Det som jag ville säga där är att det handlar ju inte bara om bemötande och stöd, utan där är ju just de här grundläggande rättigheterna som finns i deklaration om mänskliga rättigheter, rätten till liv, rätten till fysisk säkerhet och hur, ja, alltså skyldigheten att skydda individer, och det gör man bland annat genom brottsutredningar, och där kommer vi in på det här med hur görs utredningar. Man ska följa upp alla trådar som finns, man ska hålla förhör så tidigt som möjligt. Att det görs på ett korrekt och fullständigt sätt och att man håller sig till tidsfrister. Så att utredningar är en viktig del i livet på brottsoffer. Du har en kort följdfråga där, Anna, innan vi ska släppa in Sven-Erik som viftade där också. När du säger det här, det börjar med att skyddet, vi vet lite om hur de här bedömningarna görs kring det. Och vi har också pratat om liksom vikten av det här bemötandet. Det är ju polisen som först kommer i kontakt med en brottsdrabbad oftast. Menar du där att, liksom, att det är svårt för att det är många bitar? Är det fuken då som är svår att... Nej, vi vet ganska lite om hur de här bedömningarna görs. Alltså bedömningar av skyddsbehov. Mm. Eller jag får tala för mig själv såklart, men jag vet då inte så mycket och jag har inte sett så mycket kring det. Mm. För det är ju en del av det här individanpassade ändå. Och skyddet blir ju en allt större fråga som Sven-Erik pekade på också. Mm. Men vi lämnar över till Sven-Erik då, som vill komma med en kommentar. Ja, det är faktiskt ett dilemma när det gäller skyddet. Att när man pratar om vittnesskydd, bevispersonsskydd, så hjälper man ju egentligen de grovt kriminella, därför att de vill inget heller än att man från samhället upp de svagheter som är förknippade med denna fråga. Det sa jag redan i intervju 1990 med Sveriges Radio, och det har ju befästs sedan dess egentligen. Så att det är ett dilemma, men vi kan ju inte mörka någonting heller. Det vore ju konstigt om man gjorde det. Men en sak som jag tycker är jätteviktig ur ett brottsofferperspektiv, nämligen hur kan man förbättra utredningsläget? Där har vi sånt som jag har fört fram och många med mig har fört fram under årtionden, som varje gång det har skett så har det kommit en mängd negativa röster där man peka på integritetskränkningsfrågan. Kameraövervakning, självklart, det har varit mängder av förståsigpåare som har sagt nej, men det skulle ju kränka integriteten väldigt mycket. Buggning, likadant där. Det kom sen, men det var väldigt mycket snack om integritetskränkning. Och det gäller egentligen alla möjliga förslag. Alltså, jag brukar erinra mig en sak som ligger lite utanför ämnet, men ni kommer ihåg hur det var en gång när väldigt många sa att det måste bli straffbart att glo på barnpornografi. Då kom det chefredaktörer, riksåklagare och andra förståsigpåare och sa nej, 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 så långt kan man inte gå. Det är ju fullkomligt otänkbart att man bara för att man skulle titta på barnpornografi skulle göra det straffbart. Hur många skulle våga säga idag att om man ställer sig på torget som politiker och säger det är dags att avkriminalisera när man bara tittar på barnpornografi. Det är fullkomligt otänkbart idag. När det gäller kameraövervakning så fick vi en liten vändning när det kom terroristmålet var här. Då tyckte man det var ganska bra att man fick tag i gärningspersonen snabbt. Och det fick man tack vare en kameraövervakning från tunnelbanan. Till exempel Danmark har ju registrering och inspelning av rörelser på riksvägarna. Det tror jag är ett mycket bra sätt att komma åt brottslingar. Därför att bil använder man i allra högsta grad, ibland stulna bilar men dock bilar. Och de kan fram till den tidpunkt när de bränns upp. Därför att det gör man också idag. Man vill ta bort den bevisning som finns i bilen tillgänglig, DNA etc. Så att jag tror mycket på en ökad teknikanvändning
som där vi får sluta och lyssna på dem som ivrar och säger att det är kränkande. Däremot tycker jag vi ska införa en form av straffansvar för de som är ansvariga för vederbörande system. Så att om man tillämpar en kameraövervakning på ett olämpligt sätt så ska det leda till straffansvar. Vi har ju väldigt lite straffansvarsutkrävande idag när det gäller myndighetspersoner. Och det tror jag är dags att återinskaffa. Därför att då blir ju tilliten från allmänheten högre. Så att varje form av teknikanvändning som inte låter sig skrämmas och som är tidsbeständig är värdefull ur utredningssynpunkt. Det tillkommer dessutom att de bevispersoner som kommer i fråga eventuellt och som inte låter sig skrämmas, de blir ju stärkta om det finns teknisk bevisning som ger stöd åt den misstanke som finns. Så att de bara blir perifera stöd, uppgiftslämnare och inte huvudvittnen. Det man absolut inte vill bli, det är ju den som avgör skuldfrågan som vittne eller bevisperson. Mm. Carina, Sven-Erik pratade om det här, alltså utredning av brott och då i förlängningen såklart uppklarandet av brott är såklart liksom också kopplat till anmälningsbenägenheten och vi liksom pratar om det. Vi får liksom vittnesmål från både Sven-Erik och Susanna här att man inte är, det råder en tystnadskultur och man är inte lika benägen att anmäla brott längre. Vad händer med vår demokrati när folk inte längre vänder sig till myndigheterna för att anmäla något man har utsatts för? Hur ser du på den frågan? Det är oerhört allvarligt skulle jag vilja se det. Sen hur stor förändringen är över tid, att man inte vågar anmäla i lika stor utsträckning längre som jag tror du formulerar frågan. Jag vet inte hur förändringen ser ut. Men det är klart att det handlar väl om att alla olika delar för att människor ska vilja och våga anmäla och att det ska göras utredningar. Ja, det handlar ju om hur många olika delar ifrån samhällets sida men också ifrån oss människor också, hur det samverkar. Ett sätt att klara av att lösa utredningarna. Det handlar ju om att det måste finnas personal. Och där har ju vi från regeringens sida tillskjutit resurser. Vi ska se till att det blir 10 000 fler polisanställda. Det handlar också om att man i ett tidigt skede, om man nu pratar mäns våld mot kvinnor, när man kommer ut till en brottsplats, är det en skjutning, då kanske det åker ett antal polisbilar på den. Är det ett misstänkt en kvinnomisshandel eller kvinnomord, då kanske det ibland åker en polisbil med två personer i. Då är det svårt att kanske ta upp vittnesmål och dokumentera i den utsträckningen som skulle vara bra för den fortsatta utredningen. Många utredningar initialt håller en hög nivå, men där tror jag är en sån sak som spelar roll för fortsättningen. Ser man sammantaget sen, alltså, jag skulle gärna bara ändå vilja säga det när vi pratar om individen och brottsoffer. Det här, det som regeringen också har gjort, det som är på gång är ju nu den här utredningen om stärkt skadestånd för brottsoffer. Där utredaren tittar just på kränkningsersättningen och en del andra delar. Vi tog ett beslut för ett tag sedan som handlar om att slopa grundavdraget när brottsoffer ska få ersättning från brottsskadeersättningen. Så det finns en mängd olika sådana saker. Men skulle jag bara vilja avslutningsvis säga då att vi har hamnat där vi är idag, som Sven-Erik var inne på. Någon tystnadskultur, att man inte vågar träda fram varken som brottsoffer kanske eller vittne. Det, att vi har hamnat där kanske beror på att vi har liksom inte varit uppmärksamma och inte haft riktigt koll på den här utvecklingen som har tagit oss dit vi är idag. Och mycket av det som görs idag och har gjorts under de senaste
både när det gäller nya resurser men också straffskärpningar. Och det är saker som kanske skulle ha påbörjats för 10-15 år sedan. Mm. Susanna, vad har du för kommentar där när du pratar med de drabbade? Är ersättningen viktig i det här initiativet som hon är inne på med stärkt rätt till ersättning och där man ska se över ersättningsnivåerna? Kommer det... Jag skulle återkoppla tillbaka till lyssnadskultur eftersom jag satt ju med i den här utredningen som Brå gjorde nu under ett års tid och den publicerades tror jag i förra året vid december eller november där man kollade både på ekobrottslighet, man kollade på gängkriminalitet, hedersvåld, våld mot kvinnor. Jag skulle bara säga att jag vet att Brå kom inte med någon skarp rekommendation eftersom jag läst boken. Det var en mycket intressant och väldigt väl genomfört utredning som regeringen har anlitat Brå för att göra. Men vi skulle kunna väl titta lite närmare mot Norge eller se hur man har där. Alltså, jag tror att det inte... Alltså den stora frågan är ju att man är helt enkelt rädd om sitt liv och det gäller både våldsutsatta kvinnor, gängmedlemmar och vi kan ju se, vi behöver inte gå längre i nyhetssändningen än bara en dag tillbaka eller på när någon blir skjuten för att någon, alltså det är ju det är fruktansvärda följder som sker och den som utredningen fastlade absolut det är ju att så länge det handlar om att ens eget liv eller ens familjeliv är i så pass stor fara. Så länge kommer man inte och vittna, så länge kommer tystnadskultur att råda och det här någonstans ett hot mot demokrati också vill jag påstå för att om inte vi eller de som är utsatta vågar anmäla brott då har den kriminella gänget vunnit eller då har våldsutövarna har vunnit och det kan vi absolut inte tillåta och jag är verkligen inte kunnig i juridik eller vilka lagutrymme det finns men jag hade uppmanat att man verkligen tittar över för det här kommer att vara eller redan är en politisk fråga. Valet kommer förmodligen det kommande valet och ha en extremt, alltså inom valet så kommer det här att vara en väldigt väldigt hård debatterad och diskuterat ämne. Just våld mot kvinnor, gängkriminalitet, ekonomisk brottslighet, allt som finns runt omkring. Att folk vågar inte anmäla brott. Och då knyta tillbaka hur viktigt då att upptäcka de som inte vågar. Ja men vilka enheter har vi i samhället som går ut i skolorna? Vilka pratar om våld? Jag vet att både tandvården måste fråga om man är våldsutsatt men då är det då i sekunden man frågar när man går till en tandläkare och man kanske har stansskräck och det finns ju empiriska studier som visar att oftast hänger det ihop med någon sorts övergrepp men vilka är de som går ut och gör ett arbete? Det är skolan och det är civilsamhällets organisationer och här behöver vi någonstans, ja det kanske jag missade några andra också, men jag tycker att tystnadskultur är en väldigt, väldigt viktig del. Och just att prata om våld för att upptäcka de individer som aldrig gör en anmälan. Och det här för att någonstans i slutändan, om vi går ner på nedersta raden på lappen och summerar ihop vad har hänt med vålds- och brottsutsatta personer. Så är det så att om jag är en våldsutsatt kvinna och jag ser att 90% av alla ärenden läggs ner. Och så väger jag, ska jag våga anmäla eller ska jag inte våga anmäla? Ja då förmodligen kommer jag att leva mitt liv vidare tills den dagen antingen jag hotas till livet så pass att jag riskerar mitt eget liv eller mina barn. Mm. För att man ser vad som händer runt omkring en. Och min bild är också mörk vill jag återigen bara poängtera. För vi träffar ju de här kvinnorna som ser ju att det blir nedlagt. Som läser stora Expressen-rubriker att kvinna är skjuten i huvudet. Kvinna är knivmördad. Bestialisk mord med hedersvåldsmotiv. Alltså, man vågar inte. Så här är det. Och vi förmår inte skydda de här personerna. Och så länge vi inte visar någonstans att ja, men vi har lag och ordning i vårt land. Och våldsutövare åker dit. Så länge tror jag vi kan diskutera väldigt mycket fram och tillbaka med individuell anpassning. Men någonstans så blir det lite tandlöst. Mm. Carina, efter det Susanna säger här, blir det inte tydligt då att det är dags att vi faktiskt kikar på
Ja, men hur ser utredningarna ut om det är så många som läggs ner? Ska det verkligen vara så? Läggs de ner på goda grunder? Är det inte dags att ge Brå, om det är de som ska göra det, uppdrag att faktiskt se hur utför vi till exempel inom rättsväsendet, och hur utför vi liksom där vi pratar mäns våld mot kvinnor? Hur ser de här utredningarna ut, hela processen? Och kopplat till det här med tystnadskultur, att regeringen ger Brå i uppdrag att faktiskt räkna på mörkertalen så att vi klarar ut det här. Hur många är det som inte anmäler, och hur mycket kostar, som Susanna var inne på i sitt första anförande här, liksom, vad kostar alla de här brotten och allt det här våldet, så att säga? Är det inte dags nu efter att du hör Susanna, det hon säger? Ja, nu har jag har inte koll på hur det ser ut med den statistiken som ni är inne på. Men jag tog del utav, det gjordes en granskningsrapport utav Åklagarmyndigheten och polisen i Region Väst och Göteborg som kom förra året. Där man hade granskat just hur polisen och Åklagarmyndigheten arbetade med de här utredningarna och anmälningarna när det gällde mäns våld mot kvinnor. Och alltså, det finns ju framtaget ett metodstöd som polis och också åklagare ska använda sig av. Men i den rapporten så visade det sig att det var ganska varierande i vilken utsträckning man använde det här metodstödet. Men det man ändå kunde påvisa på de ställen där man gjorde det, då fick man bättre utredningar. Man fick flera brott som gick till åtal, och man fick också en högre lagföring. Så att självklart är det viktigt. Det är viktigt att arbeta för att fler verkligen anmäler. Men då tycker jag att då måste vi försöka jobba med andra saker och se till att stärka det som finns runt oss människor, stärka kvinnorna som lever i de här situationerna. Och det vet vi ju en del om, att de kvinnor som faktiskt dödas, där har man ju ändå någorlunda koll på vad är det. Det händer någonting precis innan en kvinna utsätts för ett dödligt våld. Kan vi förbättra stödet där? Kan vi också se till att man använder ett metodstöd som faktiskt finns? För det tycker jag är, verksamheten måste ju på något sätt vila på vetenskap och beprövad erfarenhet för att kunna bli så bra som möjligt. Mm. Jag skulle vilja prata lite, vi har varit inne på det, Sven-Erik var inne på det, men även Anna här, om vi ser på just de individuella rättigheterna. Då skulle jag vilja se lite, höra mer hur ni ser på straffrätten och dess uppgift att korrigera det fel som man säger då begåtts mot en enskild brottsdrabbade. Om vi sätter det i jämförelse med upprätthållandet av statens lagar och regler. Och det här är lite då, tänker jag på just åklagarens roll som ju ytterst representerar staten i en rättegång, i en förhandling handlar det ju om. Och vi pratar om att den offentliga försvararen har ingen annan skyldighet än till gärningspersonen. Så gärningspersonen är ju tydligt representerad i det fallet. Hur ser ni på att man kanske, som jag ofta fick höra när jag jobbade som samordnare för vittnesstöd i Attunda tingsrätt, att man känner som att har den här rättegången någonting med mig att göra? Man pratar ju över huvudet på mig som målsägare, för det verkar vara en uppgörelse mellan staten och gärningspersonen snarare. Anna, hur ser du på den biten, just åklagarens roll i det, och vi har pratat målsägande biträde. Bör det vara, som Sven-Erik är inne på, en stärkt, att målsägande biträderna får en starkare roll i det för att faktiskt representera rättigheterna och intressena, inte bara typ skadeståndstalan som det ofta är under en rättegång? Mm. Ja, men alltså, jag tror att målsägande biträdet är jätteviktigt, och finns det flera studier som har visat också. Därför att målsägande biträdet kan liksom uppfylla flera av de här rättigheterna eller skyldigheterna som finns i brottsofferdirektivet.
Och har ju en viktig roll när det gäller att föra skadeståndstalan, men också att ge stöd genom processen. Mm. Så att det är väl, som med många frågor så tror jag det är det här att följa upp och göra kontroller. Det är den hårda vägen. Mm. Ja, men även när det gäller brottsutredningar. Och jag ville säga det också, det här med det här liksom brutala uppvaknandet som vi befinner oss i nu med tystnadskultur och skjutningar. Att det är ju flera element där. Det är ju dels att kunna ge skydd åt vittnen, och där finns ju en utredning som ska titta på det. Och sen har vi stödet till brottsoffer. Och där tror jag att det går mot det man kan se i alla fall på EU-nivå, mot allt mer specialiserat stöd. Men också att man börjar och utvärderar det i allt större utsträckning. Och sen är det ju då att titta på lagföringen och att visa att det, att försöka höja lagföringsnivån då. Och jag tror att direktivet är viktigt, men man måste ju jobba med det. Man kan liksom inte bara nöja sig med att det finns där, utan man måste uppmärksamma det och använda det. Mm. Det räcker inte med fina ord, ja. Sven-Erik, på liksom samma tema här, vi pratade med en åklagare här förra, och hen sa då till mig, apropå åklagarens roll, att det värsta som kan hända för en åklagare är ju att en 16-åring sitter anhållen för länge jämfört med om en utredning läggs ner, vilket händer titt som tätt. Det är mycket värre för en åklagare om man råkar så att säga göra så att en 16-åring sitter, eller vem det nu är, en gärningsperson sitter anhållen för länge. Däremot är det inte alls lika allvarligt om en utredning läggs ner till exempel. Hur ser du på det uttalandet? Liksom att det är ett fokus på gärningspersonen här igen, och gärningspersonens rättigheter som sätts i kontrast mot brottsdrabbades. Behöver det vara så att säga att man har en... Ja, alltså det finns ju brott som kan göras av åklagare liksom av poliser och av domare, när det är sådana här gränsöverskridande tidslimiter och annat, som ju kan vara ganska ursäktliga egentligen, om man ska vara ärlig. Däremot så är det ju inte särskilt ursäktligt att döma fel. Men dömer man fel idag, eller fattar ett beslut som är felaktigt enligt de flestas uppfattning, så blir det ju ingenting av det, utan den rätten har man att göra olika bedömningar, så länge det inte är någon gränsdragningsfråga i frågan om strafflatitud eller så. Så det är ett dilemma naturligtvis. Men sett ur brottsofferperspektiv, målsägande intressesynpunkt, så är det väldigt viktigt med målsägande biträde. Jag har själv varit åklagare under den tid när det inte fanns målsägande biträden. Och då kommer jag särskilt ihåg ett mål som gällde våldtäkt, där en ung tjej var tillsammans med sin mamma och tydde sig till mig som åklagare under de 3 dagar som målet, huvudförhandlingen, ägde rum. Och det tyckte jag var väldigt otrevligt egentligen, därför att då åsidosattes min objektivitetsprincip när jag skulle dricka kaffe tillsammans med dem hela tiden. Och då trodde naturligtvis den tilltalade att jag var deras ombud, vilket jag ju inte var i annan bemärkelse än att min objektivitetsprincip fortfarande gällde fullt ut. Så att målsägandebiträdet har en mycket viktig roll. Politiker tycker inte så ofta att de är riktigt bra, därför att de kostar för mycket pengar. Det har man ju sett i utredningssammanhang, och det ligger väl någonting i det. Det finns ju målsägandebiträden som sitter av huvudförhandlingar, och där är det ju ett problem när det gäller stora mål och så. Mm. Jag förstår de betänkligheter som kan finnas när det gäller ekonomin. Det var det ena. Det var någonting mer som jag tänkte säga, men det har jag glömt bort. Det kan bero på att jag har jobbat intensivt under dagen med fysiskt arbete. Men då bollar vi till Carina och sen Susanna. Har du en kommentar på det Sven-Erik pratade om? Just målsägande biträdets roll. Även Anna här, när vi är inne på det. Hur får vi så att brottsdrabbade känner sig sedda och hörda liksom i rättsprocessen? Under förhandling och så vidare. Dels handlar det väl rent konkret om att vi faktiskt
se till, precis som vi har gjort och när det gäller att brottsoffer ska ha rätt till ett målsägande beträde, bara en sån sak. Men sen gäller det ju att de som finns runt de som drabbas, det kan ju vara någon av oss, så att vi faktiskt blir sedda och lyssnade på. Jag tror att det handlar väldigt mycket om det. Alltså, det kanske i första hand inte handlar om att det behöver ändras en massa lagar, utan att det handlar om att ändra attityder och ha mer kunskap. Och det är väl också... Hur gör vi det då? För attityder ändrar man inte över en natt om, nej, det finns en kultur. Nej, inom... det gör man inte. Och med tanke på tycker jag den, på vilket sätt vi idag diskuterar många av de här frågorna som är kopplade till gängkriminalitet och allting runt omkring där, så är det ju ett väldigt fokus på gärningspersonerna. Det är fokus på brotten, men det är väldigt lite fokus på det som jag tycker jag har fått höra här ikväll, både utav Sanna och Sven-Erik som arbetar ideellt och som faktiskt gör ett fantastiskt arbete. Och det finns ju väldigt mycket sånt. Men det får ju inget genomslag idag, kanske varken i den allmänna mediala debatten eller i den politiska debatten. Jag tror att det är viktigt, alltså samhällskontraktet. Och vi behöver, precis som när vi pratar om att vi behöver förbättra äldreomsorgen, så måste vi också prata om att vi behöver stärka kommunernas möjlighet till exempel då att faktiskt kunna fullgöra det ansvaret man har att vara ett stöd åt brottsoffren. För idag är det nog otroligt tufft på många håll runt om i landet när det gäller den delen. Mm. Susanna, kommentar? Jag tänkte bara flika in här vid målsägande biträde. Det har ju gjorts lite utredningar just vid Uppsala och andra områden. Jag kan inte riktigt siffrorna, men jag vet att tyvärr så var det ju en väldigt, väldigt stor andel av kvinnor som var våldsutsatta som inte fick någon målsägande biträde. Fast det är ju den lagliga rätten varje våldsutsatt kvinna har, eller våldsutsatt män för den delen, att få en målsägande biträde som hjälper en genom rättsprocessen och stödjer en. Och vi har dessvärre även varit med om att barn inte får automatiska målsägande biträde, vilket inte ens borde få förekomma. Det är ju... Alltså numera är ju också barnkonventionen lag. Barn har ju rättigheter, och då kanske vi ska inte vinkla in den här diskussionen så här sent på slutet vad gäller barn. Men jag ville bara höja handen just för att visa från verkligheten att det här händer ju. Att trots att man har sin lagliga rätt så får man inte tilldelad. Och det första vi säger till kvinnorna som kommer in här, de ska vid polisförhör kräva, eller säga kräva, alltså om inte de får frågan, så ska de aktivt säga att de vill ha en målsägande biträde. Och jättegärna ha med sig något namn redan, en person, en advokat som de känner till. Och då hamnar vi oftast i en känslig läge, för att då frågar de, ja men kan ni säga vem? Och då säger vi att vi kan aldrig säga vem, för vi är ju en civilsamhällets aktör. Vi kan ju inte liksom föda juristerna att de ska ju få liksom arbete eller uppdrag genom oss. Men vi har juristhjälp där vi har kopplat till oss ett antal advokatbyråer, så att det är självklart att de som vänder sig till oss, och jag tror det här är verklighet för flera kvinnojourer idag, dock inte för brottsofferjourer, att man samarbetar med advokatbyråer för att kunna hjälpa brottsoffer. Även det som egentligen borde vara lag, alltså det borde vara självklart att det sker, men det sker inte. Mm. Mm. Anna, kommentar? Nu tror inte jag att man kan... Ja, vi bara konstaterar problem mer än att jag önskar att vi kunde göra något åt det. Mm. Ja, nej, men jag ville bara säga att det här med målsägande biträde, så är det ju viktigt hur polisen informerar. Och där är nu en utredning också som tittar på det. Det blir väldigt spännande att se vad den kommer fram till, eftersom polisen har skyldighet att informera bland annat om målsägande biträde. Och sen kommunernas ansvar, jag vet inte när det senast gjordes faktiskt.
brottsofferjouren har väl tittat på det tidigare, hur kommunerna tar sitt ansvar och hur mycket pengar man tilldelar för brottsofferstöd. Och sen då den här frågan som du hade om hur känner sig brottsoffer sedda och hörda. Alltså jag tror ju att det är viktigt med att känna till sina rättigheter faktiskt. Och jag tror också det är viktigt att veta hur rättsprocessen fungerar, att det ger en trygghet. Och där gör naturligtvis brottsofferjour och kvinnojourer ett stort arbete. Vi har ju en hel del information också från Brottsoffermyndigheten. Mm. Vi har också ju tagit fram något som heter Brottsofferguiden, som där meningen är att man ska få skräddarsydd, i alla fall något mer skräddar informationen än tidigare, eftersom man kan välja då vilken information man vill ha ut efter sin, vilket brott man har varit med om, sin ålder och var i rättsprocessen man befinner sig. Så det gör det lite lättare att liksom sålla i all den här informationen som finns. Mm. Om man är ute själv och söker efter någonting. Ja. Om vi ska försöka avrunda då. Vi får försöka hålla i alla fall. Brukar vi vara noga med att vi slutar klockan 19, så ska vi inte ta upp mer av er kväll, höll jag på att säga. Men om vi ska försöka, vi har pratat både vitt och brett och smalt här liksom. Om ni var och en skulle liksom välja ut en sak som behöver hända just för att vi ska för att vi ska kunna sätta brottsdrabbades rättigheter i fokus igen då, för att vi ska kunna arbeta med detta. För vi är inne på att man behöver veta sina rättigheter. Ja, men hur ska man, då behöver man vara sin egen processägare där också så att säga, och ta reda på sina rättigheter. Kan ett MR-språk så att säga lyfta det, att folk blir mer medvetna? Vi pratat om just rättsväsendets roll i det. Om ni får välja liksom en del, vad är det som behöver hända här inför, vad är det, om ni skulle ge Karina då, ni andra, ett tips på vad är det man ska gå till val på, vad gäller när vi pratar om brottsdrabbade, vad är det som behöver hända, ser ni framförallt? Anna, om du börjar då, vad är det du vill se? Vad vill du se för förändring för att vi ska komma vidare i frågan så att säga och hitta en lösning på? Ja, jag vet inte om man går till val på rättighetsperspektivet, men jag tycker det är väldigt viktigt och att det är någonting att arbeta med och försöka få det att genomsyra arbetet hos olika aktörer. Det tror jag på. Mm. Därför att då har man någonting att förhålla sig till, och det ger också ett stöd för att följa upp och för utökad kontroll. Mm. Men sen tror jag på ett mer långsiktigt strategiskt arbete, och det har ju också EU-kommissionen pekat på, behov av nationella handlingsplaner för brottsofferfrågor. Mm. Att det inte blir för mycket engångsinsatser, utan att man tänker långsiktigt. Och det är också viktigt när det gäller utbildning. Mm. Vi pratar mycket om kunskap och ökad kunskap och så. Mm. Sven-Erik, är det en brottsofferlagstiftning som är det första som måste till för att vi ska få en förbättring på området? Vad säger du? Absolut viktigaste är att man märker att de som gör sig skyldiga till brott blir lagförda. Alltså det finns ju många brott som vi dagligen ser som inte blir beivrade. Det är på trafikens område, brukar jag säga. Vi är inte trafikbrottslingar. Vi har aldrig sett att polisen har gått ut med en slogan och sagt att ser du ett flagrant trafikbrott, tveka inte, ring oss. Vi kommer på studs. Och om du skulle gå i ett varuhus och märka att alla stjäl varor, det var du som betalade, så skulle väl inte låta dig nöja med det. Men det gör vi på trafikens område. Och där ökar vi kanske själv våra hastigheter, därför att vi orkar inte köra 110 till Stockholm från Malmö eller från Gävle. Och det tror jag är ett jätteproblem. Det har med likheten inför lagen att göra. Polisen har gett upp trafikövervakningen i allt för stor omfattning. Det är ett område som ju är litet jämfört med gängkriminaliteten och de så kallade dödsskjutningarna. Men det är samma problematik. Om man märker att de som gör sig skyldiga till mord och mordförsök inte blir lagförda i allt för stor utsträckning, då kommer det också att resultera i att förtroendet tappas.
Också skulle jag vilja säga att staten tar kommando över samtliga områden, geografiska områden. Snacka inte om utanförskapsområden där man inte vågar åka in och göra upp och ta tag i saker. Man får inte låta andra krafter i en demokrati ta över makten på ett enda område. Punkt. Tack för det. Susanna, och sen får Carina avsluta med en replik på det hon har, de medskicken hon får här avslutningsvis. Vad säger du, Susanna, om du skulle välja ut en punkt av allt det vi har pratat om du skulle konkretisera, koka ner det, vad ser du som jobbar med det här dagligen och jobbar i direkt kontakt med de som drabbas av brott? Vad är det vi behöver här först och främst för att vi ska kunna komma vidare och få till en förbättring? Vi kan göra en repris på det som Sven-Erik har precis sagt. Det är ungefär det som han har avslutat med. Ge inte kriminella övertaget. Och då börjar vi med att NTU, alltså den nationella trygghetsundersökningen, uppger 26,4% att de har varit utsatta mot brott mot enskild person. Det är alltså allt brott som ingår i den kategorin. När vi vet att en övervägande del, alltså vi pratar om över 90% såklart, aldrig blir, den går inte till, kanske utredningen läggs ner, men ofta så går det inte ens till en utredning utan den läggs ner redan innan. Det går inte till åtal. Alltså när man ser att brott får begås utan några konsekvenser, då har vi ett jättestort problem. Och 26,4% av befolkningen är inte att bara vifta bort. Det är en enorm hög siffra. Det är någon ökning. Men varje år så har det här varit ganska konstant senaste tiden. Så jag hade nog bara sagt det att det är oerhört viktigt att börja med något. Och varför inte plocka då ett enda område som är smalare. Och det är våld mot kvinnor. Inrätta särskilda domstolar, anser jag. Eller särskilda utredningsgrupper hos polisen. Eller gör någonting som gör att brott utreds snabbt. Alltså skyndsamt. Inom en vecka hade det varit skyndsamt i vår värld. För vissa brott utreds inte på månader. Så att fokusera på några stora områden. Och ge en upprättelse. För jag tror brottsoffer får idag tyvärr inte bara känna sig förbisedda, utan de upplever myndigheternas misshantering som en ytterligare brott mot dem själva. Och det här hör vi här. Carina, då får vi ett fokus på rättighetsperspektivet, ett mer långsiktigt strategiskt arbete på området, lagföra gärningspersoner och få till liksom en utredning som vi kan säga är fullgoda och att vi faktiskt kan se att det gör skillnad att anmäla ett brott. Kommer du och ni från Socialdemokraterna, kan du lova att ni går till val på de här nu då? Jag tycker att det är det här som vi i regering nu verkligen har haft i fokus och prioriterat. Jag tänker på det som Anna säger när det gäller att ha kunskap om sina rättigheter och veta vad man ska göra och vem man ska vända sig till. Där finns väl den här problematiken som kan vara på andra områden. Att det är först när man drabbas som man på något sätt tvingas att sätta sig in i det. Man gör det inte innan man drabbas. Så tror jag det ser ut på i andra sammanhang. Jag tycker inte att det råder någon tvivel om att vi i regeringsställning verkligen är tydliga med att vi ska vara jättehårda och tydliga mot de brott som sker. Och det har vi också gjort en lång rad av förändringar. Att vi accepterar inte det, och det måste vi vara supertydliga på, och det tycker jag att vi är. I debatten låter det ju som att det är milsvid skillnad mellan vad vi vill. Det stämmer ju inte riktigt när man kommer ner till den konkreta politiska verkligheten. Men vi måste ju också precis lika mycket jobba och stärka samhället så att vi förhindrar brott. Att vi kan låta barn och unga växa upp och bli trygga vuxna som kan ta tillvara på sina möjligheter. Att skapa ökad jämlikhet. Att stärka, jag vill inte heller att vi ska prata om utanförskapsområden och dela in samhällen och orter i de här begreppen.
Men då krävs det en rejäl satsning, och det säger vi ju också i regeringsställning. Vi måste prioritera socialpolitiken, vi måste prioritera skolan och arbetsmarknaden. Att barn ser sina föräldrar gå till jobbet på morgonen. Att vi kan, jag tror att det var Susanne Nyström som skrev på Dagens Nyheter att det här... Att vaccinera mot de här problemen som vi ser idag, det löser vi ju inte på en vecka eller på en mandatperiod. Utan det är först kanske efter ganska lång tid som man ser att det har effekt. Och det är väl det som jag vill avsluta med, att mycket av det som görs idag, det skulle vi ha påbörjat för mycket, mycket länge sedan. Mm. Men det får väl bli de avslutande orden. Nu har klockan sprungit iväg för oss lite här, men... Vi liksom i vår satsning från stiftelsen också att ta tillbaka de här, få upp de här frågorna igen i debatten så att säga, så kommer vi följa upp detta. Vi kör ju nationella brottsofferveckan i februari varje år, och som vi märker kan vi ju prata om det här hur länge som helst, och det behöver konkretiseras och liksom vi behöver ta diskussionen vidare, så vi kommer göra det under nationella brottsofferveckan i någon form i alla fall. Så håll utkik efter det om ni inte återkommer till oss tidigare än så i en debattkväll. Tusen tack till alla er, Carina, Susanna, Sven-Erik och Anna. Tack för en intressant diskussion, och jag hoppas att vi stöter på varandra snart igen. Tack själv. Tusen tack.